välkomna till Säters kyrka. Jag heter Thomas Bernhardt och är organist här i Säterbygdens församling. Och idag är det lunchkonsert, AJ 12.12. Jag börjar med ett preludium och fuga av Johann Sebastian Bach i G-moll, Bachverksförteckning 535. Nu är det så att vintern är snart slut och jag tänkte spela vår musik och börja med andra satsen ur Vivaldis vår i fyra årstiderna. Därefter blir det Brusa högre lilla å av Björn Gison Lind samt våren av Edvard Grieg. Jag avslutar konserten med två magnifikat av Johann Sebastian Bach och Dietrich Buxtehude. Magnifikat, det är ju Marias lovsång. Och om några veckor då firar vi Jungfru Maria bebådelsedag här i kyrkorna. Marias lovsång, det är på latin magnificat anima mea domine. Min själ prisar Herrens storhet. Varmt välkomna.